Tjena, tjena. Nu är vi här I Daly Waters Historic Pub I Daly Water. En plats där du kan komma och sova om natten. De är också väldigt kända här för att ha barbecues varje kväll klockan 7. Det de serverar här på kvällen är beef och fisk, barbecue med en salladsbar som man kan gå och plocka I vad man vill. De håller också på, de har massa cabins här runt omkring som man kan sova I. Motell. Det finns också lite caravan spots så du kan sätta upp din husvagn eller husbil, vad du än kan tänka sig med det här på din trip I Australien. Det finns I alla fall rum för det. De håller också på att utöka denna campingen, eller Daly Waters Pub, mycket mer så att fler personer kan få plats här. För att det är en väldigt social plats att komma till här I Daly Waters. Pubben som är precis bakom mig är väldigt rustik och har mycket karaktär I sig. Alla travelers som kommer förbi här lämnar ofta ett minne efter sig. Och det som är roligt med denna platsen är att det är många kvinnor som lämnar sina BHR och hänger upp dem I taket. Men man ser massa olika andra sätt att lämna ett märke ifrån sig. Daly Waters är en väldigt karaktäristisk plats och väldigt roligt att vara här.